Genom åren har det skapats både starka vänskapsband och bitter irritation mellan deltagarna. En duo som verkligen kommit nära varandra är Desiree Nilsson och Tim Mäklin. Deltagaren Desiree Sjögren tycker sig till och med har sett tydliga tecken på att det slår gnistor om Tim och Desiree. Hon vill slå fast att de är årets kärlekspar på gården. Desi och Tim är kärleksparet på farmen, det är lite roligt. Fast de är som ett par som varit ihop i många år som gnabbas lite. De säger att det inte är någon kärlek, men hon sitter ute och solar och han lägger sig i hennes knä. De åker ut med båten tillsammans, i natt när jag var uppe och kissade så satt de i köket och hade tänt ljus. Så ja, de är nog farmarnas kärlekspar, säger deltagaren Desiree Sjögren i programmet. När Tim får höra att det börjar spridas ett rykte om att han och Desiree Nilsson kanske är mer än bara vänner, blir svaret: jag och Desi är väldigt nära som vänner. För att vi är kille och tjej tror många att det är en kärleksrelation, men det är det inte. Ibland känns det som att hon är min lilla syster som jag bara vill strypa, säger Tim Mäklin. Han skrattar, nej men jag tycker om henne jättemycket, vi har kommit varandra väldigt nära som vänner. Men jag är singel och trivs bra med att vara själv just nu, säger han.